Jag ska avrunda till heltal. Heltalssiffran, det är den här nian. Och då ska jag titta på siffran till höger om heltalssiffran för att se hur den här heltalssiffran ska avrundas. Och då ser jag att det här är en 8. Och om det är en 5, 6, 7, 8 eller 9 så ska den här avrundningssiffran höjas. Så istället för 9 så blir det alltså 10. Så det här är alltså ungefär detsamma som 10.